Hej och välkomna! Idag ska vi prata om sopor, skräp och avfall. Visste ni att vi i Sverige slänger 500 kilo per person och år? Det är ju nog sjukt övert. Och det tar vi om hand genom att till exempel bygga ett sopberg. Det kan ni göra en slalombacka av som ni har gjort i Stockholm. Eller så kan en elda upp soporna. Men det kan ju vara lite slösigt om man kan återvinna glaset och pappret och göra nytt istället för att bara köpa nytt då. Återanvändning är ju en annan bra grej. Det här är en stol som jag tänkte att den kunde använda flera gånger. Men det bästa, det vore ju om det inte blev något avfall alls. Och i Helsingborg, här har vi ett mål att det ska bli 320 kilo per person år. Och då är frågan Cecilia på NSR, hur ska det här gå till? Ja, det viktigaste är att få bort det där onödiga avfallet som egentligen inte glädjer någon överhuvudtaget. Men vad är det då? Ja, men det är kanske till exempel om man har reklam och faktiskt aldrig läser den där reklamen som kommer hem i lådan. Eller kanske om man ser gratis prylar man kan få som reklam och man tar det och sen när man kommer hem så bara nej men vad skulle jag med det här till och bara slänger det direkt. Ett annat bra tips är att faktiskt se över hur mycket mat köper vi hem så att det är faktiskt den maten vi äter upp. För som det är idag så slänger vi otroliga mängder mat. Sen ett tredje tips det är att faktiskt vårda de sakerna man har hemma. Man kanske kan klacka om sin sko istället för att köpa en ny. Härligt, tre bra tips. Men vi som jobbar på kommun, vi köper ju också mycket grejer. Så vad kan vi göra då på jobbet varje dag? Ja, då står jag här med Henrik Karlsson, inköpschef i kommun. Så vad kan vi göra då på jobbet här i Helsingborg? Ja, men vi gör ju ganska mycket faktiskt i Helsingborg. Vi har väl fokuserat mest på att ta hand om avfallet, till exempel datorer och telefoner och annan elektronik. Så det inte hamnar på en soptipp i Filippinerna eller något sånt. Sen så pratar vi ganska mycket om att man ska fundera på vad man köper. Behöver man allting? Och det är ett sätt att ta hand om avfall genom att inte producera det. Och sen har vi ju återbruket som exempel. Där vi tar hand om begagnade möbler för stadens räkning. Ja, bra. Tack så mycket. Återbruk är kul att du nämner det. Men det ska vi ta upp i ett helt annat program där.